Hej allihopa! Nu är det en ny vecka. Och vi har alltså lite bråttom ändå. Det är så att Ellen ska faktiskt gå hos en vikarie dagmamma idag. Alltså i vanliga fall hade jag ju helst skippat det liksom. Jag tänker såhär nya människor, miljö hon inte har varit i och sådär. Men nu är det så att jag har haft, imorgon så har jag haft Ellen vecka i en hemma i sträck. Ellen vecka i en hemma i sträck. Jag är så trött. Ja, som ni förstår, jag har haft Ellen vecka. Nu höll jag på att säga det igen. Jag har haft Ellen hemma i en vecka i sträck. Och Kian då. Och Isak har jobbat. Alltså jag är så slut. Så jag kan inte ens förklara hur slut jag är. Och det låter kanske löjligt och sådär, men samtidigt, alltså det är vinter. Man kan inte gå ut så jäkla mycket. Visst, det har varit fint väder och sånt där. Men man orkar liksom inte, för Kian, han gillar inte att sitta i vagnen. Han kan inte gå än liksom, man kan inte lägga han på gruset. Alltså sådär, så att... Ja, även om, och Ellen vill ju liksom att man leker med en. Hon vill ju gärna att man åker rutschkana med en och gungar med en och bygger sandslott med en. Och det kan inte jag göra med Kian liksom på armen. Så att det har varit en tuff vecka. Så nu så ska jag gå och lämna Ellen där i alla fall. Och jag tror att det kommer gå jättebra. Det tror jag. Det, hon har en grupp på 4 barn. Oj. Nu ramlade mikrofonen ner. Nu tror jag att den sitter bättre. Vi ska gå och lämna Ellen där idag. Det blir inte en jättelång dag. För att egentligen skulle det vara 9-3. Men jag och Kian ska faktiskt till BVC. Klockan 9. Så att det är... Ja. Så det kommer bli. Och jag tänkte faktiskt att jag ska fråga till och med på BVC. För det är min vanliga BVC-sköterska som jag känner liksom, som är där. Jag har ju inte filmat något BVC-besök hittills. Så jag tänkte faktiskt fråga om jag fick ställa ner kameran där inne och filma BVC-besöket. Så ni kan få se det. Och om jag filmar så kan vi hoppa till BVC nu. Mm. Ja. Vad är det huvudet? Skulle ni skriva det här huvudet? Ja. 44,9. Ska jag klä på? Mm. Jag blöjor i min väska. Det vet man, han har inte gått upp så mycket. Han är jätterörlig, kan det vara därför? Ja. Så att han kryper och ställer för små grejer och hela tiden. Ja. Eller ska jag ge något speciellt? Så att ja, alltså absolut kaloririk kost. Men vad är kaloririk kost? Ja, men, fet yoghurt. Men kanske inte börjar äta yoghurt än. Men det finns ju yoghurt där för barn under året, tror jag, eller någonting. Ja, fet yoghurt, liksom ha raps och grädd i maten extra. Så. Mm. Man tänker på så här, bananer är ju en fet frukt jämfört med äpple. Mm. Avokado är rätt fett, majs är rätt fett. Det är lite sånt. Mycket kalorier. Och så kan man i vällingen, kan man lägga i lite grädde kanske? Ja, eller? Precis. Mm. Han är inte jätte... Det är det som han vill ju. Alltså han är inte så matsugen. Han vill äta mina tuttar hela tiden och det är ingen som går upp av vikt. Nej. Det är bara mysigt liksom. Ja. Och då är det viktigt just om man inte är så glad i att äta, att det man äter är kalorier. Precis. Ja. Kan du snälla? Vart ska du? Vi håller på att klä på oss kläderna här. Och vad är fin? För övrigt så vägde han 7,8 och var 70 cm lång. Förra gången för 2 månader sedan så vägde han 7,2, så att han har ju krypat jättemycket. Men han har ju börjat krypa, eller för sig det gjorde han då också, men det går ju snabbare nu. Och nu och så ställer han sig upp och grejer och så. Så det är inte jättekonstigt. Och sen är han inte jättematglad på det sättet heller. Han äter liksom några skedar, sen vill han ner och krypa igen. Så du får ligga still tills jag har klätt på dig, så får du ner och krypa sen. Ja, där var en bebis. Ja, en kompis till dig. Gud, vilken läskig. Är det där en 8 månaders bebis? Jag ska föreställa det. Och så har den ingen arm. Den är lika stor som dig. Jag visar att man gör den själv i halsen. Det kanske du vet. Ja, så gott. Mm. Eller något. Precis, så här. Så att man liksom lägger barnen så här lite neråt. Och så mitt emellan ska du blöda. Nu ska vi inte lämna upp handen. Och så 5 gånger. 3, 4.
Vad har man handen under? Är det så, liksom, över ansiktet? Det är mer typ bara för att ansiktet inte ska slå mot knät. Ja. Och för att de inte ska glida ner. Mm, mm. Men man får ju inte täppa för. Nej, så inte kan andas. Precis. Ja, fem slag så. Mitt emellan skulderbladen. Mm, mm. Fem. Och sen vänder man och tittar om man kan få ut något. Mm. Kan man inte det, kan man på andra hållet. På rygg. Mm. Två fingrar mitt emellan bröstkorgarna på bröstbenet. Mm. Och, tre, fyra, fem. Det är för att det blir lagom tryck vid den åldern. Det här blir för mycket. Så tittar man om man vill inte bryta några revben liksom. Nej, eller? Precis. Och så fortsätter man så här. Tills det kommer ut eller tills hjälp kommer. Men när man har gjort tre såna här vändor och det inte har kommit ut, då måste man ringa ambulans. Ja. Är man två personer så kan ju den ena ringa ambulans. Ja, precis. På en gång. Liksom. Ja. Annars, ja. Jag har inte hittat för någonting. Jag vill inte äta för den, blä. Och annars så är det ju det här med Ellens utredning. Vi var där nu förra veckan i torsdags. Det är därför jag har haft Ellen hemma en vecka. För att hon är alltid ledig på fredagar, så hade vi möte i torsdags. Och då fick hon vara hemma i torsdags också. I alla fall. Vi kommer att starta en utredning på Ellen efter det som dagmamman och jag har fyllt i. Eller dagmamman, jag och Isak har fyllt i. Jag och Isak fyllde i samtidigt. Så att vi var överens om allt. Men grejen är så här, just när det gäller Ellen. Ellen är nummer ett. Inte riktigt som alla andra. 2,5-åringar på många sätt. Grejen är att Ellen är ju otroligt talangfull i mycket. Hon kan ju bokstäver. Alltså jättemånga bokstäver. Hon kan se bokstäver och bara B, C, D typ. Hon kan räkna till 10 på både engelska och svenska. Inte många som kan det. Hon kan bygga sjukt höga ton. Hon kan prata och säga jättekomplicerade ord om hon upprepar det. Det är just det med att hon ekotalar ju. Så att hon förstår inte vad hon säger, men hon kan säga det. Så hon är duktig på att prata. Men inte så duktig på att kommunicera, kan man säga. Det är ju många barn i hennes ålder som gör utredning. Men grejen är att det kan vara svårt, eftersom att det är svårt och samspela med henne och liksom få kontakt med henne om det inte är på hennes villkor. Som Ellen kan tycka att en av de här testerna är lite tråkiga, då kan hon ignorera. För det går ju inte att fråga henne grejer så här: hur tycker du det här är? Eller liksom någonting. Vilket de flesta 2,5-åringar eller 2-åringar kan svara på. Vad är det? Bante? Ja. I alla fall. Så det som är planen, jag hoppas att ni hör mig nu. Planen är att vi kanske börjar med en utav testerna och så går vi vidare på nästa och nästa och nästa. Och det är ju så man gör i vanliga fall. Men det är ett begåvningstest som de tror Ellen kan ha lite svårigheter med. Just för att hon också har svårigheter. Och det talar ju lite för sig själv. Och det i sådana fall tänkte vi att vi gör sist. Så att vi ser vad resten utav utredningen säger. Men mer uppdatering om det. Utredningen börjar nog inte på 2 veckor kanske, eller någonting. Jag vet inte riktigt exakt. Vi ska höras på telefon, jag och hennes psykolog. Men det här klippet ska inte bli för långt, för om vi har mer BVC också. Nu så säger vi hejdå för den här veckan. Barnen säger hejdå. Kian. Kia! Säg hejdå. Okej, Ellen, kan du säga hejdå? Hejdå, Joppa. Ja, hejdå.